Välkommen till min julbrunch. Idag ska vi laga lite blandade saker. Lägger lite dadlar. Så lägger i en smakare. Smakar mycket bra. Och årets julglögg. Så häller i lite. Så. Ta lite russin. Lite olivolja. Lite guggeri. Sen. Jag kör i lite russin. Äpple. Lägger i. Och lite salt. En dadel. Sleven. Lägger jag vid sidan. Och så till sist. Mikron. Så sätter man in det så. En minut innan kalanken börjar. Och så väntar man. Och så. Nu till den. Så kan man ju. Vänta lite. Och. Där var det färdigt. I ett paket. Tjoho!